Hej! I den här presentationen så ska vi fortsätta kolla på Andra Världskriget och nu är det själva krigets förlopp och dess konsekvenser som står i fokus. Det blir de mest centrala och direkta konsekvenserna. Man skulle nog kunna fastna länge i konsekvenserna av Andra Världskriget. Men vi tar de stora dragen i alla fall. Vi ska börja med att titta på Själva kriget, hur det gick till. Eh, första skedet av kriget, eh, det som utspelar sig uteslutande i, i Europa, brukar kallas för blixtkriget. Eh, den här beteckningen kommer från eh, tysk propaganda från tiden. Eh, och, men det har fått symbolisera ja, den hastighet med vilken Tyskland eh, krigade på den här tiden. Den tekniska och eh, ja, militära utvecklingen överhuvudtaget har gjort att man kommit förbi första världskrigets skyttegravstänkande. Eh, eh, och kan göra väldigt snabba eh, strider. I alla fall från till första världskriget. Och det är det här som blir känt som Blixtkriget. Här ser vi Europa under Nazitysklands dominans och kriget är väldigt stora drag går till på det här sättet. Det börjar ju med att Tyskland invaderar Polen 1939 och erövrar det landet. Sen... Våren 1940 så invaderar Tyskland Danmark och Norge. Och det här gjorde de just för att förebygga det här med flottblockaden som Storbritannien hade använt i förra kriget. Att ta kontroll över hamnar och kunna säkra tillförseln av olika varor till Tyskland. Samtidigt så var det ett led i att Tyskland skulle få ubåtsbaser för att kunna föra sån här strategisk krigföring mot Storbritannien mycket bättre. Och det ser vi också i andra världskriget. Att i det här kriget så är det Storbritannien som har det med matstillförseln snarare än Tyskland. Eh. Nästa steg blir att Tyskland slår västerut och i en väldigt snabb kampanj besegrar Frankrike. Som fram till dess var huvudmotståndaren på land. När det går så här bra för Tyskland så går flera andra länder med i kriget på Tysklands sida. Tydligast så är det Italien och Italien håller på att intressera sig för Balkan och vill ta områden där. Det gör att det blir först en italiensk misslyckad invasion av Grekland och att Tyskland invaderar. Går via Jugoslavien och hjälper Italien att erövra Grekland. Italien försöker också erövra massa kolonier i Afrika. De förväntar sig liksom att... Ja, Frankrike är besegrat och Storbritannien kommer också att, att ge sig. Och det är ju någonting som tyskarna tror också. Men Storbritannien under sin premiärminister Churchill vägrar ge sig. Eh, trots att de inte har några möjligheter att kunna utmana Tyskland på kontinenten i landstrid. Så vägrar de ge upp utan håller sig kvar och använder sin flotta och sitt flyg för att fortsätta kriget. Eh, och och dessutom då så kan de i Afrika kriga mot Italienarna. Det där går ganska dåligt för Italien så därför så måste Tyskland börja skicka dit trupper för att hjälpa Italienarna. Sen kommer det in ytterligare fler stater under 1941. Det är Balkanstaterna, det är Ungern, Rumänien och Bulgarien och även Finland som går med på Tysklands sida i kriget. Och Det handlar mycket om att Tyskland nu eh, tar kriget till nästa steg genom att invadera Sovjetunionen. Och Från och med invasionen av Sovjetunionen så kan man säga att det här börjar gå över från ett europeiskt krig till ett världskrig. Det är då den tyska invasionen av Sovjetunionen 1941 som drar in då Sovjetunionens enorma resurser i kriget på Storbritanniens sida. Sen vidgas det här kriget ännu mer i december 41 när Japan attackerar den amerikanska flottbasen Pearl Harbor. Det här, anledningen till att Japan gör det här, det är att ja, de håller på att i Kina och det där är inte amerikanerna så förtjusta i. Dels så begår japanerna en massa grymheter mot kineserna. Men framförallt så hotas amerikanska ekonomiska intressen av att Japan håller på att erövra Kina och ska använda deras råvaror för sig själva. Så då får inte USA handla med Kina någonting. Eh, därför så håller USA på att eh, försöka stoppa Japan på olika sätt och eh, sommaren 1941 så inför eh, USA en oljeblockad. De vägrar sälja olja till Japan. Eh, och det här är ett jätteproblem för Japan som inte har någon egen olja. De är helt beroende av import. Antingen så måste de helt enkelt sluta med sin erövringspolitik och liksom förhandla och komma överens med USA eller så måste de erövra områden som har olja. Nu finns det ju olja i eh, Indonesien då, som på den här tiden var en holländsk koloni. Eh, men skulle Japan invadera Indonesien då kommer ju USA rimligen att bli jättesura och då blir det krig. Så därför så bestämmer sig Japanerna för att göra en överraskningsattack på den amerikanska flottan innan de invaderar Indonesien. Eh, de japanska militärerna tänker sig att då, om de förstör den amerikanska stillahavsflottan då kommer amerikanerna bli så chockade att de inte vågar göra någonting mot Japans erövringar. Även om de skulle hämta sig från det och bestämma sig för att faktiskt kriga mot Japan så kommer hela deras stillahavsflotta vara sänkt så de kommer inte kunna göra någonting. Det är det här som leder fram till attacken på Pearl Harbor. Som på sätt och vis är en väldigt framgångsrik attack men i det strategiska tänkandet bakom det här är helt vansinnigt. Man kan nog utan någon enorm överdrift säga att attacken mot Pearl Harbor är en av de största misstagen i världshistorien. För det här drar in USA i världskriget och när USAs ekonomiska resurser drar igång för att kriga då är det ganska kört för Japan. De besegras av USA eh, ganska snabbt egentligen. Eh, här ser vi, på den här kartan över Stilla havet, ser vi eh, gränserna för Japans erövringar. Eh, väldigt imponerande på många sätt. På ett halvår så erövrar de, erövrar de ett enormt område i Stilla havet. Men efter ett halvår så eh, lider de ett avgörande nederlag i flottstrider mot USA i slaget vid Midway. Och Sen är de på reträtten hela tiden i det här kriget egentligen. USA börjar målmedvetet ta tillbaks områden och närma sig Japan samtidigt som de bombar Japan sönder och samman. Så ja, ingen lyckats dra drag ut från Japans sida. Men det här innebär ju också att USA kommer med i kriget mot Tyskland. I Europa så är dock de avgörande striderna står i Sovjetunionen. Tyskland har invaderat det, försöker besegra Sovjetunionen men blir själva besegrade under 1942 43 i de stora slagen vid Stalingrad och Kursk. Så, det var kriget i väldigt stora drag. Jag ska säga någonting om hur det här utkämpas och det, det jag vill fokusera på då det är det här totala kriget eh, som ju hade satts igång redan under första världskriget. Att staterna mobiliserar hela befolkningen och alla resurser och tar kontroll över ekonomin och så. Det här händer under andra världskriget också eh, men det går Det vrids liksom ytterligare några steg för tekniken har blivit effektivare och därmed så kan man göra mycket mer skada. Eh, en form av det här totala kriget är Tysklands ubåtskrig mot framförallt Storbritannien. Eh, som är ett försök att just svälta ut Storbritannien. Det här misslyckas i slutändan men det är under ganska lång tid så är det väldigt jobbigt för Storbritannien det här ubåtskriget. Det kan ju tilläggas att USA också kör ett ubåtskrig emot Japan som lyckas väldigt bra. En annan del av det här totala krigföringen det är att man använder strategisk bombning. Att man bombar städer, industrier hos motståndaren. Tyskarna använder det här i början av kriget. Bland annat då när de, inte kan, när de har besegrat Frankrike så försöker de bomba Storbritannien så att Storbritannien ska ge sig. Men det funkar inte särskilt bra. Snarare så gör britterna argare. Och mer beslutna att stå emot. Eh, sen eh, utvecklar inte Tyskland det här så mycket vidare utan de som gör det framförallt det är USA och Storbritannien som utvecklar den strategiska bombningen och eh, bombar både Japan och Tyskland väldigt hårt. Eh, framförallt mot slutet av kriget. På den här bilden ser vi den tyska staden Hamburg efter att den har blivit brandbombad 1943. Eh, hela staden. Eh, brann upp mer eller mindre. Det var utbrända ruiner kvar. Eh, och de här bombningarna blir mer och mer effektiva även om eh, ja, skadorna är väldigt omfattande men det är väldigt omdiskuterat hur mycket det egentligen påverkade eh, krigsindustrin i både Tyskland och Japan. Det, eh, förmodligen inte på ett avgörande sätt i alla fall. Däremot så var det många civila som dog. Uh, ytterligare ett steg i det här tänkandet är förstås den nazistiska förintelsen. Det här att uh, tyskarna utplånar de folkgrupper som de anser måste bort från samhället. Vi ska titta lite närmare på just förintelsen alldeles strax. Uh, och det sista steget i den här kedjan får väl sägas vara atombomberna som USA utvecklar och använder i slutet av kriget. I augusti 1945 atombombas Japan. Förödelsen är alltså mycket, mycket större i andra världskriget än det var i första världskriget. Ungefär 60 miljoner människor dör som ett resultat av det här kriget. Av dem är två tredjedelar civilister. Alltså inte soldater. Så här ser vi just hur det totala kriget utvecklas mer och mer mot att slå mot just civila. Det här är en utveckling som har fortsatt under 1900-talet. I moderna krig säger man att förhållandet är nio, eh, nio tiondelar eh, civila. Alltså av tio människor som dör i moderna krig så är nio människor civila och en människa soldat. Eh, vilket leder till den lite överraskande slutsatsen att det säkraste du kan vara i ett modernt krig det är att vara soldat. Jag tittar lite närmare på förintelsen. Det här begreppet förintelsen är liksom ett samlingsnamn för nazisternas systematiska utplåning av de folkgrupper som ja, de ansåg inte hade något existensberättigande. Eh, och det här påbörjas så smått redan under 30-talet med diskriminerande lagstiftning och koncentrationsläger och så. Men själva liksom utplåningen sätter igång i samband med kriget. och I synnerhet med, i samband med invasionen av Sovjetunionen 1941. Och vilka grupper är det som drabbas? Det är många som, som påverkas av det här, som utsätts för det här. Men om vi talar om några huvudgrupper som, som drabbas av förintelsen så är det eh, judarna, som är den största. De som drabbas eh, mest i totala siffror. Vi eh, har romerna, som sågs på ungefär samma nivå som judarna av nazisterna. Vi eh, har homosexuella. Inte så många i totala siffror för det var inte helt lätt att hitta dem. Men de som hittades och togs fast av nazisterna var de absolut sämst behandlade. Överhuvudtaget. Funktionshindrade och kommunister. Totalt dödas ungefär 10 miljoner människor i den här förintelsen. Av dem är 6 eh, miljoner ungefär judar. Eh, så i absoluta siffror så är judarna eh, den största eh, andelen som drabbas av det här. Eh. Själva den här utplåningen gjordes på flera olika sätt men det som nazisterna blivit ökända för det är just själva förintelselägren. Det kan vara värt att säga någonting om det här. Ofta är det här lite förvirrat. Det nazisterna hade nämligen två olika typer av läger. De hade koncentrationsläger och sen så småningom så upprättade de förintelseläger. Och ett koncentrationsläger är inte direkt till för att döda människor även om många människor dog i koncentrationsläger. Idén med det, själva namnet kom från just att man koncentrerar en viss del av befolkningen, vissa grupper av människor som man inte vill ha ute i samhället, de koncentrerar man i ett läger. Där man kan hålla koll på dem under beväpnad övervakning. Och och ja, tvingar dem att arbeta. Man kan också naturligtvis behandla dem väldigt illa. Och de här koncentrationslägersystemet upprättas ganska omedelbart efter att Hitler har kommit till makten 1933. Bara efter något år så öppnar det första koncentrationslägret i Dachau. Och i koncentrationsläger sätts då de här olika diskriminerade grupperna som judar och romer, kommunister och homosexuella. Men även straffångar sätts där. Och när kriget väl har brutit ut så är det väldigt många som dör i koncentrationsläger. Men det är inte, som sagt huvudsyftet i koncentrationsläger är inte att döda folk utan det är att hålla dem fångna där, behandla dem illa, avhumanisera dem. Så att ja, man ska kunna behandla dem på grymma sätt. Eh, sen när kriget väl har brutit ut och eh, nazisterna bestämmer sig för att nu måste vi lösa eh, den här judefrågan som de kallade det. Det faktum att det fanns eh, de här olika grupperna som de inte ville skulle finnas. Eh, och den lösningen de kommer på efter ett tag, de har lite olika eh, lösningar. Bland annat så har de ju regelrätta avrättningar av folk när de invaderar Sovjetunionen. Den särskilda insatsgruppen, specialstyrkor som går runt och ska avrätta alla judar och alla kommunistiska ledare som de hittar i sovjetiska byar och städer. Men för att försöka ja, få till ett effektivt system av utplåning så upprättas så småningom de här förintelselägren. Och eh, Det fanns väldigt många koncentrationsläger men det fanns inte så många förintelseläger. Och Alla förintelseläger som nazisterna upprättade fanns i det ockuperade Polen. Eh, och det var sex stycken. Det var eh, det här är de namnen. Det är Chelmno, Treblinka, Majdanek, Sobibor, Belzec och det mest kända är Auschwitz. Jag behöver så att tekniskt sett så var förintelselägret Auschwitz 2 Auschwitz var först ett koncentrationsläger. Det är Auschwitz 1 och sen så bygger man till en förintelsedel där. Så Auschwitz är lite unikt på det sättet. Idén med förintelselägren var just att man slussade dit människor för att döda dem. Och man dödade dem framförallt genom att gasa ihjäl dem. Och... Ja. Själva förintelsen som fenomen är omdiskuterad. Det finns historiker som menar att det här är något helt unikt i mänsklighetens historia. Det finns andra historiker som framhåller att alltså, ja, är det här så unikt? Människor har ju hållit på att utplåna varandra tidigare och senare. Att man just utsätter en viss folkgrupp för utplåning. Vi har sett det många gånger tidigare i historien och det har även hänt efter detta. Några exempel på det är ju folkmordet i Rwanda 1994. Man, men om man vill just betona det unika i nazisternas förintelse av judarna så kan man just betona de här förintelselägren. Tyskland har under andra världskriget de industriella resurserna för att upprätta ett så att säga, ja, industriellt löpande bandutrotningssystem. Och det har vi inte sett någon annanstans. Så just det här med förintelselägren är någonting som är väldigt unikt för, för den nazisternas förintelse. Atombomberna är värda att nämna också. Det är USA som utvecklade atombomberna och använde dem i slutet av andra världskriget mot Japan. Det är I Augusti 1945 så bombas de japanska städerna Hiroshima och Nagasaki. Totalt förstörs av de här bomberna. Japan är det enda land som har blivit atombombat. I, eh, och ja, man kan ju fundera på varför USA gör detta och det finns flera olika eh, tankar om det. Eh, ett skäl är att förhindra eller att slippa en invasion av de japanska hemöarna. De amerikanska militärerna fruktade att japanerna skulle göra motstånd till sista man och att de skulle ta väldigt omfattande förluster själva om de försökte göra landstiga på de japanska öarna. Och då tänkte de att ja, men vi tar istället och använder det här nyutvecklade vapnet för att visa, försöka visa för Japan att kolla, vi har kraften att bomba ihjäl er ifall, ifall ni fortsätter göra motstånd eh, I verkligheten så hade ju USA vid den här tiden bara utvecklat de här två atombomberna, det skulle ta ett tag innan fler var färdiga men ändå så är... Eh, liksom, ja, de tänker sig att chockvärdet av det här ska ha en effekt och i det avseendet så hade de helt rätt för när japanerna utsätts för det här så inser de ju att oj, vi har ingen chans, vi kan inte göra motstånd mot det här och så ger de sig men det finns andra aspekter av det här som en del historiker lyfts fram. En del lyfter fram hämndaspekten här att i slutet av kriget så står USA i position att liksom hämnas Japans överraskningsanfall på Pearl Harbor. och så, ja, bombar man dem för att helt enkelt ja, hämnas. En annan aspekt som kanske är mer central är just att markera mot Sovjetunionen. Eftersom i slutet av kriget så börjar det bli tydligare med att det är motsättningar mellan USA och Sovjetunionen som kommer att bli viktiga när kriget väl är över. Eh, och då är det här, tänker, man, tänker sig de här historikerna, att det här är då en, demonstration, en maktdemonstration från USAs sida gentemot Sovjetunionen. Okej, okay, Sovjet har en stor armé men kolla, vi har atombomber. Vilket av de här som var mest centralt för, för den amerikanska presidenten Trumans beslut att faktiskt använda atombomberna är inte helt lätt att reda ut. Men ja, så brukar det ju vara med historiska frågor. Svårt att veta exakt. När kriget är vunnet så gäller det att försöka komma på en fungerande fred, förhoppningsvis en som funkar bättre än freden efter första världskriget. Och de tre dominerande ledarna på den allierade sidan, det är Storbritanniens premiärminister Churchill, USAs president Roosevelt och Sovjetunionens diktator Stalin. De har just toppmöten där de träffas för att försöka komma överens om hur, hur ska vi organisera världen efter kriget. I de här diskussionerna så kan man säga Lite så, Roosevelt är den som försöker få alla att komma överens medan Stalin och eh, Churchill hamnar ganska mycket motsättningar med varandra. Churchill är orolig för att Sovjetunionen ska komma att dominera Europa och eh, Stalin anser att hej det är Sovjetunionen som gör grovjobbet och tar de största förlusterna så, så eh, vi har eh, rätt att få våra krav tillgodosedda och Roosevelt försöker hitta en mellanposition mellan dem där De lösningar man kommer fram till det är bland annat i förhållande till Tyskland Så bestämmer att Tyskland efter kriget delas upp i fyra ockupationszoner. En brittisk, en amerikansk, en fransk och en sovjetisk på det här sättet. Eh, och så ska man fundera över vad ska vi göra med Tyskland? Ska vi låta det återförenas eller ska vi hålla det i någon slags permanent ockupation eller dela upp det i småstater eller vad ska vi göra? Vi eh, kan också se när Polen återskapas i slutet av kris så får de ett antal eh, territorier som tidigare varit tyska som vi ser på den här kartan. Eh, dessutom är det så att man vill förhindra att någon tysk ledare någonsin igen ska kunna använda det här med att det finns tyska minoriteter i andra länder som, som förevändning för, för att starta ett krig eller en ockupation. Så som Hitler hade gjort med Tjeckoslovakien 1938 och Polen 1939. Så därför så... därför eh, det sker en etnisk rensning på tyskar här. De tyskar som fanns i Tjeckoslovakien och de här delarna som Polen tar över, de blir utdrivna ur de här områdena. Tvingas flytta till Tyskland. Ehm. Och ja, Man är fortfarande inte helt överens här. Ska Tyskland återförenas? Det finns en idé om att man ska bygga ihop Tyskland igen. Men på grund av motsättningarna mellan USA och västmakterna och, å ena sidan och Sovjetunionen å andra sidan så blir det inte det av. Utan istället så kommer Tyskland att delas. Den sovjetiska ockupationszonen blir en tysk republik under sovjetisk dominans medan de andra tre områdena slås ihop till en annan tysk republik då som eh, snarare präglas av eh, USAs eh, liberala ekonomi och eh, parlamentariska demokrati. Eh, en annan idé är att försöka hitta, återigen skapa ett internationellt organ för att eh, lösa konflikter mellan länderna. Samma idé som det här Nationernas förbund efter första världskriget. Men nu tänker man sig att man ska fixa till de misstag som gjordes med Nationernas förbund. Den nya organisationen blir känd som FN, United Nations på engelska. Förenta Nationerna på svenska får sin bas i New York, vilket är sy väldigt symboliskt. visar just att makten har skiftat från Europa till USA i samband med det, här, med det här kriget. Men FN hålls också helt öppen. Man utesluter inte någon utan alla internationellt erkända stater får vara med i FN. Och det är en tydlig skillnad mot Nationernas förbund där ju Tyskland och Sovjet från början inte fick vara med. Ytterligare en sak som man tar fasta på det är det här med judarnas situation i Europa. De har drabbats så väldigt hårt av nazisternas förföljelser. Och som en följd av det så är alla stormakterna för att judarna ska få en egen stat. och Det blir ju då staten Israel som upprättas eh, 1948. Eh, det ju, blir ju ganska omedelbart konflikter där därför att eh, de eh, arabiska palestinierna som bor i det här området, det geografiska området Palestina, de är ju inte alls förtjusta över det här. men eh, Israelerna, de har eh, stormakternas stöd i detta för ja, de anser att judarna måste få en egen nationalstat och därmed så upprättas Israel. Och här utifrån det så kommer ju då den moderna Israel-Palestina-konflikten som fortfarande pågår. Eh, ytterligare en sak som är värd att ta upp det är den amerikanska Marshallplanen. Europa är ju helt förstört efter andra världskriget och då för att försöka... Ja, det finns en rädsla hos USAs ledning att när det är en sån missär i Europa så kan det finnas en risk för att det blir en massa kommunistiska revolutioner. Det var ju någonting som hade hänt i slutet av första världskriget när det var väldigt misär och alla länder var förödda. Och nu är risken ännu större för här finns ju det segerrika Sovjetunionen som kan understödja sådana här kommunistiska revolutioner. Så då instiftar USA Marshallplanen, döpt efter generalstabschefen George Marshall som går ut på att man ska ge ekonomiskt stöd till alla europeiska länder. Från början är det framförallt riktat till de länder som har varit med i kriget men det utsträcks till att omfatta en massa länder som inte varit med i kriget. På den här reklamposten så kan vi se att Sverige och Turkiet, båda var länder som var neutrala i andra världskriget, i alla fall till namnet, försökte stå utanför. Men, men eh, båda får alltså del av den här Marshallhjälpen, ekonomiskt stöd från USA. Eh, det här bygger ju på, förstås, att man då accepterar den eh, amerikanska eh, ekonomiska liberalismen som en slags grundidé eh, i samhället. Och det är ju förstås inte alla länder som är intresserade av det här. Sovjetunionen till exempel är inte så pigga på att få massa amerikanskt ekonomiskt inflytande. Och de länder som de har tagit kontroll över efter andra världskriget får inte heller då någon Marshallhjälp. De erbjuds men de tar inte emot det. Just de här motsättningarna mellan då USA som vill försöka återskapa en slags liberal världsekonomi och Sovjetunionen som ju kör på sin då kommunistiskt influerade planekonomi leder till en delning av Europa. Vi brukar prata om järnridån som dras över Europa. Det här blir ju inte direkt efter kriget men, men ja, ganska snart efter kriget. Just för att motsättningarna mellan USA och Sovjet är så stora. Så då delas Europa i två delar. En eh, så kallad västlig del, det är de blåfärgade områdena här. som är då... Eh, det som blir sen USAs försvarsallians NATO och en östlig del då. Och gränsen mellan de här är den så kallade järnridån.